Så, nu är man i Traidan. Öh! Men hallå! Han tar ju våra bil! What? Nej. Alltså får man ta bilar? Jag tror inte. I'm saying to get admin. Alltså, jag kan inte hoppa ur bilen! Jag sitter i den! Men var fan då? Du får jobba med dödan. Kom du bort åt mig. Nej, han får bortåt. Varför kan ni inte hoppa ur bilen? Alltså, jag måste starta om alltså. Nej. Alltså, jag kan inte hoppa ur. Alltså, jag kan inte hoppa ur bilen! Jag vet inte. Ja, vad ska jag göra? Ja, vi måste ju... Kan du inte bryta sätt? Alltså, han hoppar ur. Ja, men jag kan inte... Jag kan inte. Ja, det väl fan dåligt. Och nu far han. Stop it. Ja, vad ska jag göra, Mako? Jag vet inte. Du måste ju fan få tillbaka bilen. Jag är 400 meter bort. Va? Du är ju fortfarande i safe zone. Alltså, för mig så är jag ju inne i en skog och jag är 1,2 kilometer ifrån dig, Mako. Ja, fast enligt den här så säger han ju inte det. Du är kvar i trädan. För mig så är jag inte kvar i trädan. Vars är du någonstans? Men alltså... Jag hoppar ur, för det här kan lagga ganska mycket, för han sköt mig inte när jag var utanför trädan. Hur långt du? Mako är på väg. Din grej är här, men du är inte här. Nu är du här. Nej, kan ni skicka till admin? Jag måste gå. Ja, det är ju huff. Ja. Hej. Jag har en ticket. How did he steal it? Put it in garage or no way? Drove away. Kommer vi tillbaka en bil här? Nej. Jag bara, djup. Found it. Thank you. Vilken dag alltså. Vilken dag, vilken grej, vilken tjej, men gillar hon min gillestuga. Let's go. Ja. Troskoj. Ja, ska jag guida dig eller? Gärna. Och nu vart jag utkickad. Nu var jag kicked off the game. Men vad fan, 281 ms 250 ms. Ja, du kör ju fortfarande. Ja. Helvete. Ja. Ja, nu försvann det bara. Jaha. Här kom det ju. Ja, men det... Och där försvann det. Ja, men det är ju... Ja. Nu, Mako, ska vi? Ja, vi ska. Troskoj. Ska jag köra eller du kör? Ja, men jag kör. Okej, perfekt. A few moments later. Hallå, nu sticker vi. Den har... Över 50%. Ja, men lugn, då får jag bara fylla i det här då. Ja. Vem ska vi hämta först? Putte eller Hasse? Hämta på nu. Okej, vi hämtar Hasse då. Och så sen vart jag utkickad. Nej, men igen! Ah, det klockan! Jag får inte köra någon mer. Åh. Ja, min... Ja, men jag springer mot Osterö där då. Så tar ni in den vägen. Då får vi vänta in huvudet då. Vad fan är du, Mako? Vart fan är vi? Här. Okej. Okay. Ja, du får köra. Jo. Ja. Du inte krocka igen. Aja. Jävlar så dåliga bromsar. Jag har ingen sitta fram med mig. Fan, åkte inte Hugo med dig, eller? Jo, han kom där. Ja.
Oj, så dåliga bromsar. Jaha, ska han hoppa in eller? Du får inte köra. Nähä, nu försvann han. Nu försvann han igen. Hugo? Va? Ska du... nu komma? Oh. Jaha, ja men fan är vi alla tjejer? Nej. Nej du kille, ja, du kommer och... Jag kommer ha roligt i den där bilen. Jo då, många tjejer. Men Hugo fick det bäst. Oj, han fastna som i steg. Men gud. Ja, men hur är det nu sparkad igen? Då ändrar man skjuter den med benen. Oj, jävlar. Vad fan, nu är han på den sidan. Eller ska vi ta... Eller ska vi ta ett taktiskt... Ett taktiskt beslut. Ja. Lämna Hugo. Ja. Alla som röstar för. Ja, precis. Är det någon som är emot? Ja, är det någon som hur räcker man upp handen? Ja. Här, pojk. Räcker upp handen nu. F1. Ja, men jag är inne. Ja. Se på kartan där Bersin och East of Bersin och ska det finnas någon farm. You have dies two again from bandit. He must protect his animal, bla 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 bla. Så det man ska göra var att, vadå? Släppa ut grisarna. Släppa ut grisarna? Go to Ivan's farm and free all pigs from the cage to give them a chance to survive. You will need at least one knife. Ja, ja. 25 minutes left. Ja, här. Sväng höger. Ja. Jag bromsar. Okej, ja du kan ta höger där i och för sig och sen ta vänster tror jag. Stressa. Oh, vänta, slut! Växel. Jag försöker. Sväng då vänster. Ja, jag är på väg där. Sväng mycket vänster. Vi ser jättemycket vänster. Du ska starta tillbaka. Vänster, så. Så. Det blir bra. Håll den kursen. Höger. Ja, men... Vad sa du? Öster? Var det väster om Bersin? Öster om Bersin. Ja, jag trodde det var här någonstans. Nej, men du, där nere. Ja, där. Jo, den är där. Bilen. Där är stolen. Vad gör vi då? Jag springer på. Jag ska fria dem. Jag vet inte hur man gör. Oj, han hoppar. Ja, men nu. Nu ska de bara få ut dem då. Döda igen. Ja, men jag tror inte du ska döda dem. Jag tror du bara ska jaga. Jag tyckte så. Men du, det kan vara så att du kan döda dem med. Jag är inte säker. Jag tänkte bara jaga ut då. Ja, men de sitter ju fast bakom staketet här. Han vill inte ut. Nej, de såg tillbaka av det. Nej! Man kanske måste slakta dem. In en kål. Det har gjort fel. Finns ju risk. Men varför den kommer då mer med det här? Det står ju bara så här. 16 minutes left. Men hur ska man annars följa dem med en kniv? One hour later. Ja, ah, okej. Okay. Jag kände vad som. Fanns det något att panga med eller? Nej, det är bara att välja. Och nu undrar jag, hur fan tänkte ni två nu? Vadå? Nu gör ni på den sidan. Det är bra på den där sidan. Jag satt där sist. Så. Bränn in i skogen här någonstans och parkera va? Här. Oj. Det här får bli så kräftigt. Fan nedåt. Ja, det blir det. Ja. Ja, mitt i military. Ja, den här är det. Han är lota. Ja, han har förflottat lite. Måste ta på sönd. Jag vill ha som sköt han bara... Död. Är det en snabbt. Till där? Jo, nice. Oh, jag dog. Han hanterar mig. Pervan. 88 meter. Han kan vara i busken framför dig faktiskt. Jag slår nu ut och... Det är ingen här. Ja, man längst fram där. Kanske. Och där, spelar jag. Oh, Marco. Fuck. Kom igen, kom igen.
jävlar vad sjukt på mig. Du levde i alla fall. Ja, jag lever än, Springer inte fort, ladda om. Jag är rätt. Jag måste hela fort. Hela Marco. Där kom han. Hela Marco. Han är där. Men jag skjuter en kråka. Åh, 13 skott typ höger om huvudet. Han bara, åh, det är vinden. 1 hour later. Jag tror att någon har dött nere i militär här. Åh, fina skor. Tackar, tackar. Men jag just hörde mina fina tofflor. Kommer vi inte uppifrån? Sväng den in. Vänster in i. Jag tror det andra där. De har skjutit på mig. Jävlar. Var är du? Rakt framifrån. Jag hann inte se vart fan han var. 86 meter. Hur är pulsen på farbrorn då? Kommer upp så här 300 i ping. Det har varit lite kul. Oj, nu börjar du blöda ur rumpan. Fan, sa han. Fy ut av det, gubbjävlarna. Bilen är så still. Du hade bråttom. Shut up! She's a glitch. Somebody stop her! When the game's plug is pulled. Men halloj. Visst du att nu finns Macko & Company merch på spreadshirt.net? Finns allt från tröjor, t-shirt, mugg och mössor att välja mellan. Och i framtiden kommer fler artiklar, wow. Så gå in och kolla. Länk finns i beskrivningen nedan. Alla intäkter går oavkortat till kreatören själv. Nice. Så in och köp. Perfekt att ge bort till din gamerkompis. Eller varför inte ge bort i julklapp?